Tjolupa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Hoppas allt är bra med er ute i världen för att dela med oss helt enkelt. I dagens video ska jag testa en som heter Megazor Slime. Och det är något godis. Jag ska öppna den med en hand för att jag håller mobilen i andra handen. Men det kan nog gå bra. Öppen, oj. Du smakar inte vilken smak vi testar. Jag blir lite sur. Okej. Smakade yoghurt. Gjorde den. Lite kladdig var den, men bra betyg. En surrätt skalan kan gärna få en, ja faktiskt en 4 av 5. Betygssättning, jo det kan jag faktiskt få en 5 av 5 med faktiskt. Den här var nice. Kostade faktiskt 15 kronor, så ett bra klipp. Jag hoppas att innan videon där jag testade Mega Sour Slime, Goody Slime, så hörs och syns i nästa video. Hej då!